Det är snart ett år sedan Sverige äntligen fick en regering på plats. Ett år av hårt arbete för att pensionärer, välfärdsarbetarna som tar hand om våra barn och sjuka och var och en av oss som önskar trygghet i sina kvarter ska känna att samhället fortsatt är starkt och solidariskt. Vid årsskiftet börjar den första budgeten som regeringen lagt fram att gälla och viktiga reformer träder i kraft. Resurserna till välfärden ökar, pensionärer får bättre ekonomi, det blir fler poliser som får bättre verktyg i kampen mot brottsligheten. Det är möjligt tack vare att fyra partier tog ansvar, förhandlade och bröt blockpolitiken. Nu börjar ett nytt decennium, ett årtionde för att öka jämlikheten och minska klimatutsläppen, förbättra integrationen och bekämpa brottsligheten. Socialdemokraterna kommer varje dag att arbeta för ett starkare samhälle där välfärd och trygghet alltid går först.